Varmt välkomna till SNS och dagens seminarium. Mitt namn är Mikael Witteblad. Jag är chef för forskningsprogrammet här på SNS. Seminariet idag arrangeras inom ramen för vår nya seminarieserie Mötesplats integration. En seminarieserie som är tänkt att pågå under 3 år och som delvis finansieras med stöd av Tillväxtverket. Syftet med mötesplatsen är att belysa förutsättningar och hinder för en framgångsrik integration. En mängd olika aktuella teman på integrationens område kommer att avhandlas. Exempelvis har vi tidigare i år diskuterat flyktinginvandringens effekter på den danska arbetsmarknaden. Senare i vår kommer vi bland annat att djupdyka i vad arbetsmarknadens parter i Sverige kan göra för att underlätta för nyanlända att komma i jobb. Det är roligt att känna igen flera av er i publiken och att SNS redan har etablerat som en arena för diskussion av integrationsfrågor. Dagens seminarium kommer att behandla flyktingmottagandet under hösten 2015. Som vi alla är medvetna om steg antalet asylsökande under denna tid långt över Migrationsverkets ursprungliga prognoser. Många myndigheter och kommuner gick upp i stabsläge samtidigt som civilsamhällen fick en allt viktigare roll. Nu i efterhand när dessa aktörers insatser utvärderas så finns det många viktiga erfarenheter och lärdomar att dra. Med oss för att diskutera dessa frågor har vi då idag inrikesminister Anders Ygeman. Vi har även representanter från 2 myndigheter som spelade en viktig roll under de intensiva höstmånaderna. Jag säger välkommen till Mikael Ribbenvik, tillförordnad generaldirektör vid Migrationsverket, och Anneli Bergholm Söder som är avdelningschef på den operativa avdelningen vid Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. Välkomna. Utgångspunkten för dagens diskussion är 2 nyligen publicerade utredningar som båda har analyserat händelseförloppet kring flyktingmottagandet 2015. Inleder gör Robert Boye som är chefekonom och avdelningschef för Riksrevisionens effektivitetsrevision genom att presentera Riksrevisionens granskningsrapport från i januari. För några veckor sedan så överlämnade Gudrun Antemar sin statliga utredning som kretsade kring samma händelse. Gudrun har inte möjlighet att medverka personligen idag, men slutsatsen i hennes utredning kommer istället att presenteras av Lena Markusson som är seniorprofessor i förvaltningsrätt vid Uppsala universitet. Lena satt med som expert i Antemars utredning. Så varmt välkomna säger jag även till Robert och Lena. Slutligen är vi glada för att ha Helena Blomqvist med oss för att leda dagens samtal. Varmt välkommen till dig Helena och välkommen upp på scen. Tack så mycket. Och jag vill förstås också säga hjärtligt och varmt välkomna till alla er som är här, till alla er som följer oss via TV och webb också. Uttrycket att lära av sina misstag, det är som klippt och skuret för den här stunden vi har framför oss. För det är precis det ska handla om under 1,5 timme nu. Lära av misstag och också lära av det som funkade bra under migrationsmottagandet hösten 2015. Och det handlar inte bara om att lära, det handlar om att åtgärda också. Och det är många av er som sitter här, det är många som är på scenen, eller alla skulle jag säga, som har möjlighet och befogenheter att faktiskt göra lite bättre för att det ska bli bättre framöver. Anders Ygeman, inrikesministern, han kommer hit på något av en blixtvisit så småningom. Han kommer komma in här, han kommer ha ett anförande och han kommer att svara på frågor. Han kommer däremot inte att vara med på
den paneldebatt som vi ska avsluta dagens seminarium med. Men det finns möjlighet att ställa frågor, så vässa dem redan nu. Ni kan också vässa lite grann på SNS kunskap, hashtag SNS kunskap, och då handlar det alltså om Twitter. Där får ni gärna vara med också. Den står lite svagt där. Hashtag SNS kunskap. Vi har ett digert program framför oss. Jag tycker vi drar igång med en gång, och då ska vi först få ta del av vad Riksrevisionen kom fram till i sin granskning av lärdomar. De har kallat den lärdomar av flyktingsituationen hösten 2015. Du är redan på plats, Robert. Ja. Oj, en applåd för dig. Och jag ska säga att du är alltså chefekonom och avdelningschef för Riksrevisionens effektivitetsrevision. Ja, det stämmer bra det. Varsågod. Slipper jag säga det. Då vill jag börja med att tacka SNS för att Riksrevisionen och jag har blivit inbjudna till det här högaktuella seminariet. Och jag ska som sagt då presentera huvuddragen i vår rapport Lärdomar av flyktingsituationen 2015. Och med mig har jag två av rapportens författare, Anders och Tom, som också hjälper till att svara på frågor om det skulle behövas. Först då lite kort om själva bakgrunden till den här rapporten. Då ska vi se hur den här funkar. Så. Ja, under 2015 kom det ungefär 163 000 asylsökande till Sverige. Sverige var det land i Europa som tog emot mest flyktingar i förhållande till befolkningsmängden. Och mer än 35 000 av de som kom var ensamkommande barn. Det här var en flyktingsituation som saknar motstycke i modern tid och som ledde till väldigt stora påfrestningar på den svenska förvaltningen och samhället i stort. För Migrationsverket, som har till uppgift att bland annat registrera och anordna boende till de asylsökande, så var ju situationen särskilt ansträngd. Men även andra myndigheter, många kommuner och landsting kom att utsättas för en väldigt hård belastning. Syftet med vår granskning, det var att bidra då till ökad kunskap om händelseförloppet, hur beredskapen var att hantera en sån här situation. Men också hur hanteringen av liknande situationer i framtiden kan förbättras. Att erfarenheter av den här typen av situationer dokumenteras är ju en viktig roll för samhällets samlade krisberedskap. Vi är på några punkter kritiska till både beredskapen inför och hanteringen av flyktingsituationen. Men jag vill så här då inledningsvis betona att kritiken då inte är ägnad åt att förminska de alldeles utomordentliga insatser då som gjordes hösten 2015. Det är alltid lätt att vara efterklok. Det ligger så att säga i Riksrevisionen, så höll jag på att säga, men revisionens natur. Syftet här är alltså istället, som Mikael sa, att dra lärdomar för framtiden. Vi ställde oss följande fyra frågor i den här granskningen. Fanns tillräcklig beredskap hos Migrationsverket, Regeringskansliet, MSB och länsstyrelserna för att kunna hantera en snabb ökning av antalet asylsökande? Klarade Migrationsverket av sitt uppdrag och stöttade MSB i det här arbetet? Samverkade berörda myndigheter i enlighet med ansvarsprincipen, och hur stöttade MSB det här arbetet? Och underlättade regeringens styrning, Migrationsverket och övriga aktörers uppdrag. Ansvarsprincipen, den innebär att den som bedriver verksamhet under normala förhållanden också har det ansvaret under krissituationer. Men regeringen har också ett förtydligande sagt att ansvarsprincipen också anger att det innebär att initiera och bedriva samverkan. Först då något om våra övergripande slutsatser. Då kommer vi fram till då att Migrationsverket och MSB i huvudsak lyckades fullfölja sina kärnuppgifter under flyktingsituationen. Men att samverkan då brast mellan myndigheterna i vissa avseenden. Att de berörda myndigheterna inte var tränade för en sån stor och komplex händelse som flyktingsituationen utgjorde. Och att värnandet av liv, hälsa och rättssäkerhet, som tillhör de centrala målen för samhällets krisberedskap, utmanades. Och att myndigheterna och kommunerna hade tvingats bryta mot flera viktiga lagar om regeringen i november då inte hade vidtagit åtgärder för att begränsa inflödet av flyktingar. Så då tänkte jag utveckla de här övergripande slutsatserna något. Vår granskning visar då att ansvariga myndigheters beredskap för en hög flyktingström var låg. Myndigheternas krisorganisationer var inte anpassade till en sån här långt utdragen och upptrappad situation som blev fallet under hösten 2015. Få myndigheterna hade överhuvudtaget någon vana att öva
av att öva för liknande komplexa scenarier. Ingen av de involverade myndigheterna hade övat för en flyktingsituation av det fall som blev slag, av det slag som blev fallet. MSB:s risk- och sårbarhetsanalyser hade inte fångat upp en flyktingström som en möjlig risk. Och Migrationsverket ingick inte heller bland de myndigheter som hade ett särskilt ansvar för krisberedskap. Hur såg då Migrationsverkets beredskap ut? Ja, antalet asylsökande hade ökat långt innan egentligen 2015. Redan 2014 så kom det 80 000 asylsökande till Sverige. Så Migrationsverket hade därför under en ganska lång tid arbetat för att öka beredskapen. Bland annat fanns redan 2012 beredskapsplaner vid myndigheten då ett syfte att kunna hantera både kraftiga ökningar och svängningar i antalet asylsökande. Hösten 2015 så höjde Migrationsverket sin beredskap för att kunna ta emot 16 000 per vecka istället för som tidigare 3 000 asylsökande per vecka. Beräknat på ett år, om man nu får göra så, så motsvarar det 800 000 asylsökande. Migrationsverkets beredskapsplan gav därför intryck av att man hade möjlighet att ta emot långt fler flyktingar än vad som faktiskt kom under hösten 2015. Men Migrationsverkets beredskapsplan visade sig inte hålla. Och det som beredskapen då framförallt stupade på, det var att det var svårt att få fram tillräckligt med boendeplatser. Sen är det också genuint svårt att göra prognoser över antalet flyktingar. Vi har i vår granskning då inte bedömt kvaliteten i Migrationsverkets prognoser. Men vi kan samtidigt konstatera att antalet asylsökande har överskridit då Migrationsverkets prognoser samtliga år sedan 2010. Osäkerheten i prognoserna och svängningarna, i säsongsvängningarna i antalet asylsökande innebär förstås en svårighet för Migrationsverket att dimensionera verksamheten och beredskapen. Och framförallt då när det gäller förstås då att anordna boenden åt de som kommer. Och den svårigheten blev som sagt tydlig hösten 2015. I den prognos som Migrationsverket lämnade till regeringen i juli 2015 så var bedömningen att antalet asylsökande till Sverige skulle vara fortsatt högt, men troligen lägre än 2014. Scenariot utgick då bland annat från att de asylsökande skulle spridas över flera länder i Europa och att fler länder förväntades stärka sina gränskontroller. Men inget av det här inträffade under tidiga hösten. Och bara några månader senare så visade det sig att antalet asylsökande i Sverige skulle bli väldigt mycket högre än vad Migrationsverkets prognoser visade. Så då till frågan om hur myndigheterna klarade sina kärnuppdrag. Vår bedömning är att Migrationsverket och MSB i huvudsak fullföljde sina kärnuppdrag under hösten. Migrationsverkets prioritering tycker vi var rimlig när det gäller då att anordna ankomstboende som man prioriterade och även en förenklad registrering. Men den här prioriteringen innebar ju samtidigt att man fick prioriteringar i vissa andra uppgifter. MSB tillhandahöll stöd till Migrationsverket och andra, men inte alltid det som efterfrågades. När det gäller stöd till regeringskansliet så är vår bedömning att MSB fullföljer sitt uppdrag. Det vill säga att bistå regeringskansliet med underlag och information i samband med allvarliga kriser. Vi noterar också i vår granskning att länsstyrelsen agerade på lite olika sätt under flyktingsituationen. Det kan ju förstås förklaras av att situationen såg lite olika ut i olika län. Men vi bedömer också att otydligheter i länsstyrelsernas geografiska områdesansvar och dessutom olika tolkningar av länsstyrelsernas uppdrag avseende både beredskap och krishantering medverkar till de här skillnaderna. Så då till samverkan mellan myndigheterna. Och en av de viktigaste slutsatserna då i vår granskning är att samverkan mellan myndigheterna brast då i flera avseenden. Myndigheterna prioriterade sina egna uppdrag och levde därmed inte upp till ansvarsprincipen fullt ut. Andra myndigheter har i våra intervjuer riktat kritik mot Migrationsverkets förmåga att både samverka och ta emot stöd. Men samtidigt har Migrationsverket och länsstyrelserna i flera delar kritiska till MSB:s roll. Man efterlyste mer konkret stöd från MSB, något som MSB i våra intervjuer då inte ansåg ingå i myndighetens uppdrag. Det här haltande samarbetet då i vissa avseenden ledde troligen till att hanteringen av flyktingsituationen inte blev så smidig som den hade kunnat bli. Som vi ser det kan det finnas flera förklaringar till bristerna i samverkan. I våra intervjuer med inblandade myndigheter så framgick det att tolkningen av ansvarsprincipen och kunskapen om samhällets krishantering skilde sig lite åt. Och samverkan brast troligen också då till följd av att de inblandade myndigheterna inte hade någon vana av att samverka i en sån här stor
utdragen och komplex händelse som flyktingsituationen ändå utgjorde. Och man hade heller inte övat på en sån här situation. Och sen såg vi också vissa brister när det gäller samarbetet mellan Migrationsverket och polisen nere vid Malmömässan. Hur ser vi då på regeringens agerande? Jo, Migrationsverket informerade redan under sommaren regeringen om att antalet asylsökande såg ut att öka kraftigt över den juliprognos som man hade lämnat till regeringen. Det här förefaller dock inte ha föranlett några omedelbara reaktioner från regeringens sida. Regeringen fattade sedan en rad olika beslut under hösten, men få av dem hade någon riktigt stor inverkan på den akuta situationen. Ett exempel är att regeringen försökte få fram åtgärder för att skaffa fram 50 000 tillfälliga boenden. Men det blev det bara 200 tältplatser trots ett betydande merarbete för länsstyrelserna, MSB och kommunerna. Det som däremot då visade sig kraftfullt, det var regeringens åtgärder för att begränsa inflödet av nya flyktingar. Bland annat återinförandet av gränskontroller. Efter att MSB i oktober varnat för att centrala skyddsvärda var utmanade så förordade Migrationsverket den 11 november 2015 Justitiedepartementet att gränskontrollerna skulle återinföras. Och det här var också första gången någonsin i en kris som MSB varnade för att samhällets centrala skyddsvärden var utmanade. Någon som då verkligen underströk allvaret i situationen. Så i vår granskning drar vi därför slutsatsen att någon form av åtgärd var nödvändig för att minska belastningen på Migrationsverket samt kommuner och landsting. Hade ingenting gjort för att begränsa inflödet av flyktingar så hade stat, kommun och landsting blivit tvungna att bryta mot flera viktiga författningar, till exempel plan- och bygglagen, socialtjänstlagen och skollagen. Och många asylsökande hade inte kunnat erbjudas boenden och ensamkommande barn skulle löpa risk att inte få den omsorg som de har rätt till. Vi bedömer också att regelverk för nybyggnation och upphandlingsregler skapade betydande svårigheter för Migrationsverket att få fram tillräckligt med boendeplatser. I våra intervjuer med berörda myndigheter framkom också att det fördes omfattande och långvariga diskussioner både inom och mellan myndigheterna om hur regelverk och ansvarsförhållanden skulle tolkas. Och det bidrog också sannolikt till förseningar av nödvändiga åtgärder. Och då slutligen, utifrån de här då övergripande iakttagelserna så lämnar vi i vår granskning ett antal rekommendationer. Och jag ska bara här nämna några och lite i förkortat skick. Och då rekommenderar vi regeringen att utreda behovet av ändrade regelverk och myndighetsuppdrag. Att verka för en mer enhetlig och tolkning av ansvarsprincipen och att utreda och förtydliga länsstyrelsernas geografiska områdesansvar. Och sen rekommenderar vi Migrationsverket att förankra sin nya migrationsplan som man har tagit fram inom både inom myndigheten, i regeringskansliet och hos andra aktörer. Och också att tillsammans med polismyndigheten utreda händelserna vid Migrationsmässan. Och slutligen då så rekommenderar vi MSB att verka för att kunskapen om myndighetens roll och mandat stärks. Att genom övningar och utbildningar stärka myndigheternas förmåga vid långsamt upptrappade och långvariga händelser. Och att tillsammans med länsstyrelserna och övriga berörda myndigheter utveckla arbetet med risk- och sårbarhetsanalyserna. Jag tänkte stanna där. Tack. Mm. Tack så mycket för det. En applåd för detta. Ni får gärna ställa frågor. Jag ska bara själv ställa en fråga först. Och då undrar jag lite, när man ger rekommendationer så vill man ju gärna att åtgärder ska vidtas. Hur ser du på det? Jag tänker att det är lite därför vi finns till på Riksrevisionen. Ja. Vad saknar du? Om man tittar nu på vad som har hänt efter att vi kom med vår rapport och egentligen lite innan vi kom med rapporten så har det ändå hänt några saker. Vi ser att både regeringen och Migrationsverket har vidtagit några åtgärder. Redan våren 2016 så föreslog regeringen i en proposition då att domstolarna då vid en överprövning av upphandlingar ska ta allmänintresse. Och den här propositionen har bifallits av riksdagen. Så det är klart att det här kan ju då underlätta vid upphandlingar av boende. Och i februari i år faktiskt så presenterade regeringen också en lagrådsremiss där man föreslår att regeringen då ska ge sig rätt att meddela undantag i vissa fall då i plan- och bygglagen.
och vi är säkert då vid en hög tillströmning av flyktingar. Mm. Det finns fler grejer. Ja, det finns fler grejer, men vet du vad? Vi sparar dem till, för vi ska till panelerna. För jag väntar vi lite med dem. Vi väntar lite med dem, för de kommer vi att kunna reda ut med Migrationsverket och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, ja, i den panel som, för jag misstänkte att det var dit du kom nu. Kanske. Ingen aning, men det var väl, så? Ja, lite så. Har vi någon fråga i publiken så får ni gärna ställa den. Det får ni göra i mikrofon i så fall, och ni får också säga var ni kommer ifrån. Så upp med handen som vill ställa fråga. Medan vi väntar på första handen upp så har jag en fråga till dig. Du säger att enligt er då så varnade Migrationsverket för att den här juliprognosen inte stämde, utan det blev betydligt fler flyktingar som kom, ja, än vad man hade haft i prognosen. Ja. Och det här kom till regeringen, säger ni. Vet ni att gjorde det? Nej, utan det säger Migrationsverket till oss när vi intervjuar dem. Ja. Det finns väldigt lite, det finns ingen dokumentation, ska jag säga, liksom på de här samtalen mellan Migrationsverket och regeringen. Men Migrationsverket säger tydligt att de har lämnat den här informationen under sommaren. Okay. Och vi har också sedan ställt frågor till Justitiedepartementet om detta, men inte fått något svar. Ja. Och varför är det så viktigt då i det här sammanhanget? Ja, det är ju liksom en fråga som handlar om när ska man vidta åtgärder? Möjligen kan man ju säga då att till regeringens försvar här då, om nu den här informationen stämmer, som vi då inte har dokumentation på, att å andra sidan hade ju Migrationsverket ändå en beredskapsplan som då gav liksom intrycket av att man hade förmåga att ta emot mycket fler än de som faktiskt kom hösten 2015. Så att det där var en typisk fråga jag skulle ställa till inrikesministern. Ja, det ska vi nog göra när han dyker upp, tror jag. Men vi är nöjda så länge om vi inte har någon fråga nu. Du kommer vara med lite grann i panelen sen framöver också. Där har ni också möjlighet förstås att ställa frågor. Så vi tackar dig så länge. Tack. Mm. Ja, man måste ju lära av sina misstag. Ungefär så tänkte väl regeringen när de tillsatte den statliga utredningen som fick namnet Utredningen om migrationsmottagandet 2015. Och lagman Gudrun Antemar var särskilt utredare där. Hon hade inte möjlighet att delta här idag. Men istället så har vi en av experterna i utredningen som vi ska hälsa hjärtligt välkommen. Lena Markusson, välkommen upp. Applåd. Jag ska säga att du är senior professor i förvaltningsrätt, Uppsala universitet. 600 sidor var utredningen på. Du får väl göra några snabba nedslag. Varsågod. Ska vi se, den här ska vara på grönt där. Ska vi se. Så. Varsågod. Tack. Ja, jag tog med den här för att visa denna lunta. För att det är ett ganska omfattande material som finns här för den som är intresserad av att ta del av det. Ja, den här utredningen, betänkandet heter alltså Att ta emot människor på flykt, Sverige hösten 2015. Och betänkandets titel kan man säga markerar hur vi har uppfattat och avgränsat det här uppdraget. Uppdraget var att kartlägga händelseförloppet och att analysera ansvar, beredskap och förmåga hos det svenska samhället att ta emot människor på flykt. Vi skulle också redovisa lärdomar från det här skeendet. Och vi har då begränsat oss till mottagandet under hösten. Och då har vi också begränsat oss till hur samhällets institutioner skötte det här mottagandet. Vi har alltså inte undersökt hur de personer som var utsatta för det uppfattade. Det hade blivit en annan utredning. Och vi har då, eller utredningens sekretariat och utredaren har intervjuat ett stort antal personer och träffat myndighetsrepresentanter. Och vi har fått en väldigt varierad bild naturligtvis av de här olika myndigheterna. Men på många sätt en tydlig bild och som också överensstämmer ganska mycket med det som redovisas från Riksrevisionen. Vi hade alltså inte i uppdrag, kan jag säga då, att lämna förslag på förändringar i form av föreskrifter eller andra åtgärder, utan vi skulle redogöra då för vilka lärdomar man kan dra för att stärka förmågan hos berörda myndigheter och hos civilsamhället att hantera en liknande situation.
Och det kommer jag koncentrera mig på, just detta, lärdomarna. Bara snabbt redovisa en bakgrund. Och jag kan alltså inte gå in på hela den här mångfacetterade bilden av hur mottagandet egentligen tedde sig under hösten. Ja, det offentliga åtagandet som vi utgår från då, det är ju då att ansvaret för mottagandet ligger hos staten, kommunerna och landstingen. Och människor på flykt som kommer till Sverige möter alltså en ganska komplex förvaltning där ansvaret för mottagandet är fördelat då. Dels mellan stat, kommun och landsting, och också inom staten så är det då särskilt MSB och länsstyrelserna som har ett långtgående ansvar. Men också andra myndigheter under regeringen som Socialstyrelsen, Inspektionen för vård och omsorg och skolmyndigheterna har ansvarsområden som berörs. Migrationsverket har ju också ett brett uppdrag och ska fatta beslut i asylfrågor, men också ordna boende och besluta om ersättningar till juridiska ombud och till kommuner. Kommuner har ansvar för till exempel skola och socialtjänst och för omsorgen om ensamkommande barn. Landstingen har ansvar för hälsoundersökningar för alla asylsökande och för viss hälso- och sjuk, för viss sjuk- och tandvård. Och de här myndigheterna arbetar, som Robert sa, enligt ansvarsprincipen, som innebär att den myndighet som har ansvar för en fråga i normalläget har ansvaret även i ett ansträngt läge. Och även om det ibland användes termer som kris och till och med systemkollaps under den här hösten, så kan vi konstatera att det inte var fråga om ett sådant krisläge som det finns särskilda konstitutionella regler för. De vanliga reglerna för styrning och samordningen borde alltså vara tillräckliga. Med många myndigheter inblandade så kräver regeringens styrning en helhetssyn som också förhåller sig till att den kommunala självstyrelsen är en konstitutionell utgångspunkt. Människor på flykt som kommer till Sverige möter en förvaltning som ska arbeta utifrån rättsstatens principer. Och det innebär att en utgångspunkt för vår analys var de krav som måste ställas på mottagandet utifrån grundsatserna om att all maktutövning måste ha stöd i lag. Allas likhet inför lagen ska iakttas och rättssäkerhet i all myndighetsutövning ska iakttas. Och vi ska utgå från Sveriges internationella åtaganden om mänskliga rättigheter och barnets rätt. Och frågan är då, hur klarade Sverige den utmaningen? Utredningen konstaterar att beredskapen inte var tillräckligt god i början på hösten. Det fanns flera orsaker. Beredskap förutsätter både information, kunskap och resurser. Mottagandet under hösten genomfördes av en förvaltning som delvis redan hade ett ansträngt läge. Vi såg ju här på kurvorna som visades förut att redan under 2014 så var det en stor migration till Sverige. Migrationsverket hade därför balanser med oavgjorda asylärenden och handläggningstiden i asylprövningen ökade och tillgången på boende för asylsökande var väldigt osäker. Många kommuner hade också ett ansträngt läge, till exempel inom socialtjänsten, med relativt många ensamkommande barn, alltså redan före hösten 2015. Migrationsverkets prognos i juli 2015 räknar med betydligt färre asylsökande än tidigare. Och Migrationsverket rapporterade löpande till regeringskansliet. Och vi hörde nyss här också att redan under sensommaren så fanns det indikationer på att juliprognosen inte stämde. Informationen fördes inte vidare till inom regeringskansliet eller till myndigheter som arbetade med migrationsmottagandet. Det gick inte att förutse hur stort antal människor på flykt som skulle komma under hela 2015. Men det är inte orimligt att anta att beredskapen i regeringskansliet och i andra myndigheter skulle ha varit högre i början av hösten om indikationerna på att juliprognosen kunde vara för låg hade spritts. Myndigheterna hade då i vart fall kunnat ställa in sig på att antalet asylsökande inte skulle sjunka. Och jag kommer tillbaka till frågan om betydelsen av regeringens styrning. Migrationsverkets hantering då var väldigt ansträngt förstås. Särskilt var boendesituationen svår att sköta, svår att lösa. Myndigheten prioriterade då anskaffning av boenden och lyckades i stort sett ordna tak över huvudet åt alla utom en enda natt. Migrationsverket försökte att i så stor utsträckning som möjligt hinna registrera alla som ville söka asyl, bland annat genom att förenkla registreringsförfarandet.
Många asylsökande fick ändå vänta länge på att få sin ansökan registrerad. Och antalet människor som väntade var tidvis väldigt stort. Vuxna och familjer fick till exempel vänta i Malmömässan där förhållandena var oordnade. Ensamkommande barn fick stanna i provisoriska boenden i ankomstkommuner och vänta länge på att bli registrerad överhuvudtaget. Och väntan ledde till att det dröjde innan en vistelsekommun utsågs. Och det här innebar för barnet en väntan på ordnat boende, en väntan på god man och en väntan på att få börja sin asylprocess. Väntan på registrering innebar en risk för att barn och vuxna tappades bort och också att asylprocessen fördröjdes för både vuxna och barn i familj och ensamkommande barn. Vad kan vi då lära oss av detta i korthet? Ja, migration hör till ett globaliserat samhälles vardag, kan vi nog räkna med. Och en hastigt ökande migrationsström är i sig inte något hot, även om situationen blir mycket ansträngd. Erfarenheterna från hösten 2015 visar att Sverige har en på många sätt välfungerande förvaltning som i samarbete med civilsamhället och med stora ansträngningar ändå kunde ta emot de människor på flykt som kom hit. En erfarenhet från hösten är då att det behövdes en väldigt tät samverkan och samordning mellan ett stort antal myndigheter för att enskilda asylsökande skulle få sina grundläggande rättigheter tillgodosedda på ett likvärdigt sätt i hela landet. MSB:s och länsstyrelsernas samverkansmöten var en viktig del för att åstadkomma den nödvändiga samordningen. De länsstyrelser och myndigheter som redan tidigare hade samarbetsformer att bygga på hade ju stor nytta av det. En lärdom blir också att kapaciteten i den offentliga förvaltningen som helhet behöver en överblick och en tydlig samordning. Och att det kan behövas nationell samordning av mottagarna av människor på flykt även när läget inte är så ansträngt att MSB behöver få ett uppdrag. Någon eller några länsstyrelser skulle kunna ha den rollen. Sveriges kommuner och landsting, SKL, tog dessutom en samordnande roll både mellan olika kommuner och landsting och också gentemot regeringen. SKL fungerade på så sätt som ett komplement till både länsstyrelserna och MSB. På några områden har vi identifierat att det fanns behov av en tydligare styrning från regeringens sida. Samarbetet mellan MSB och länsstyrelserna hade kunnat bli effektivare om regeringen tydligare hade klargjort förutsättningar för både MSBs och länsstyrelsernas uppdrag. Migrationsverket var hårt ansträngt och fick göra nödvändiga men svåra prioriteringar. Väntan på att få registrering av asylsökande, mindre information till asylsökande och mellan myndigheter ledde till att asylsökandes rättssäkerhet äventyrades. Av de människor som sökte asyl i Sverige hade 50 600 personer, varav 16 600 ensamkommande barn, inte fått något beslut i asylfrågan i januari månad 2017. Av dem hade 40 500 asylsökande, varav 14 900 ensamkommande barn, inte fått börja sin asylutredning. Och det här innebär att mottagandet av de här människorna fortfarande pågår, med vad det innebär både för myndigheterna och för de som väntar på beslut. En lärdom från hösten 2015 blir då att Migrationsverkets kapacitet att fullgöra sitt uppdrag inom asylprövningen blir grundläggande för den enskildes rättssäkerhet. Migrationsverkets asylprövning är också central för att mottagningssystemet som helhet ska fungera. Om asylprövningen tar lång tid så ökar uppgiften för till exempel socialtjänsten. Och kostnaderna ökar för alla de andra delar av samhället som står för mottagandet av asylsökande. Migrationsverket har ett brett uppdrag och erfarenheterna från hösten 2015 visade svårigheten att prioritera och klara av allt. I efterhand finns det anledning att fundera över om regeringens helhetsperspektiv borde ha lett till en tydligare styrning av Migrationsverket. Och en lärdom blir också att både rättssäkerheten och effektiviteten i vissa situationer kräver att regeringen tar ett tydligare initiativ för att klargöra ansvarsfrågorna. Det gällde bland annat ansvaret mellan polis och Migrationsverket. Vem har ansvaret för personer som väntar på registrering av sin ansökan? Jag tror att tiden går så jag hoppar över lite grann här.
ja, erfarenheter från för framtiden om vi fortsätter med detta då. Det är tydligt att utifrån erfarenheterna från hösten 2015 så behöver myndigheterna ha ett handlingsinriktat förhållningssätt. Och även om informationen är otillräcklig och osäker så behöver man alltså vara inriktad på att det kommer att kunna finnas uppgifter som måste lösas. Tidigare erfarenheter visar också att tidigt agerande skapar bättre beredskap och förutsättningar för att hantera en situation som man ännu inte vet hur den kommer att utvecklas. Men just i vår förvaltningsmodell med fristående myndigheter och lokala och regionala nivåer med stort ansvar och stor självständighet så blir regeringens ledning och utpekande av en gemensam inriktning i ansträngda lägen avgörande för hur vi klarar myndighetsuppdraget. Arbetet under hösten visar också hur viktigt det är med rätt information. Det gäller information till de människor på flykt som kom och den information som Migrationsverket gav vid registrering av asylansökan. Myndigheter som hade viktiga uppgifter i mottagandet upplevde också brist på information. Det handlar om att veta var, när och hur många asylsökande som skulle komma till en viss ort. En erfarenhet att ta tillvara är att tidigare information och tydligare informationsvägar är viktiga både för rättssäkerheten och effektiviteten i mottagandet. Mottagandet måste bygga på kunskap. Kunskapen om den rättsliga regleringen som styr migrationsmottagandet är väldigt central. Regeringen tog flera initiativ för att förbättra kunskapsspridningen, men kunskapen nådde inte ända fram. En lärdom blir att det är viktigt i en ansträngd situation att det finns tydliga strukturer för vilken myndighet som har ansvaret för att ge kunskaper och strukturer för var man hittar rätt kunskap. Det börjar bli dags att runda av, tycker jag. Ja, er här. Tycker jag att du ser det på mig. Ja. Ja, jag vill bara säga här kort att, avrundning. Ja, precis. Migrationsverket ansvarar för att varje asylsökande får rätt kunskap, står det här också. Och det är alltså en viktig rättssäkerhetsfråga att en asylsökande är korrekt informerad. Jag har inte sagt någonting om erfarenheterna när det gäller civilsamhällets resurser. Jag vill avsluta med det då, att frivilligsektorn under hösten 2015 var en stor resurs, men den kunde ha använts bättre. Och varken de statliga myndigheterna eller kommunerna hade riktig förmåga att ta tillvara alla de resurser som frivilliga organisationerna erbjöd. Så där kan man se för framtiden att det nog krävs mer upparbetade kontakter som man kan så att säga göra permanent så att de finns på plats när väl en kris inträffar. Mm. Då sätter jag på. Lena Markusson, vi tackar dig för detta där och nu så länge med en applåd. Och du stannar ju kvar här så vi får anledning att återkomma till dig med de frågor som eventuellt finns i publiken och från mig också. Ja. Mm. Om du är beredd på att svara på dem då lite senare. För nu har vi kommit fram till frågan som förstås regeringen ställer sig. Vad kan vi lära av våra misstag? Och vi hoppas att svaret på den frågan kan komma här och nu. Inrikesminister Anders Ygeman har kommit hit och är varmt välkommen upp på scenen. En applåd. Varsågod. Jag tänker att du ska säga någonting. Reagera på de här två rapporterna. Riksrevisionens och Antemars rapport. Du har inget att säga om det alltså? Jag har mycket att säga om det. Jag tror att jag skulle bli utfrågad. Du får ställa några frågor. Jag kan absolut ställa frågor. Jättegärna så ställer jag frågor. Och ni i publiken får jättegärna ställa frågor också. Upp med händerna. Men skulle jag säga en sak bara då? Skulle jag säga att när vi har läst de här, det är granskningar som KU har gjort, som Riksrevisionen har gjort, som Antemar har gjort, så är ju ändå bilden av att vi klarade en otroligt stor utmaning på ett ganska bra sätt. Det har gått ett antal fel och brister som det kommer att göra vid varje form av krishantering. Och det beror ju inte bara på att det är en enorm uppgift utan också på att det finns en rad målkonflikter. Mm. Det kommer inte alltid kunna välja ett perfekt alternativ. Du kommer kunna välja mellan två eller tre mindre bra alternativ. Och då finns det ju alltid relevant kritik för att man inte valde någon av de andra två alternativen. Så det är liksom en del av processen. Sen är ju frågan vilken som är den relevantaste slutsatsen vi kan dra för att förbättra vår möjlighet att möta den här typen av kris eller andra typer av kriser. Mm. Och då blir min första fråga till dig, vilken är den relevantaste slutsatsen ni drar, den liksom viktigaste slutsatsen? Om du bara får välja ut den.
det är möjligtvis att det går utanför ett akademiskt seminarium som rimliga krav på att göra det. Men okej, okay, då skulle jag ändå säga det att det finns ett problem med den ansvarsprincip vi har idag. Hur den fungerar när man tänker om den och övar om den. Och hur den fungerar sedan i praktisk handling. För ansvarsprincipen betyder att den som är ansvarig för en verksamhet i normaltid också är ansvarig för den i kristid. Det är en normal princip, den är rationell och jag tror den absolut bästa principen. Men när vi då har övningar för det här krisscenariot eller skogsbränder eller andra, då är det rationella i övningssituationen att alla säger, här är min boll, jag tar hand om det här hjälper jag till med. Vilket ju är så vi vill att det ska fungera. Men sen när vi kommer till en praktisk situation, när det är 10 000 personer på en vecka som har kommit till Sverige, när folk åker buss upp i landet utan att vi veta vilken mottagningsort de ska komma till, då ser vi tyvärr det rakt motsatta mot övningarna. Då ser vi, det där är inte mitt ansvar. Här vet jag inte riktigt om vi har rättslig grund för. I vårt regleringsbrev så tycker vi nog att den här delen är svårt att ta det där. Så det blir en motsatt effekt. I övningssituationen vill alla ta ansvar och i det skarpa läget så drar så många för att ta ansvar. Mm. Därför tror jag att vi måste tydligare betona vikten av att samarbeta och göra och bidra till det gemensamma i de här situationerna. Mm. Det skulle jag säga. Och det visar även skogsbranden i Västmanland och några andra av de här typerna av kriser som vi har hanterat. Mm. Men när det blir just så då är ju styrningen extra viktig. Och den rollen är ju helt tydligt att den har regeringen. Och den rollen är helt tydlig att de här rapporterna pekar på att där brast. För man kan inte låtsas som att regeringen styr kommunerna. Det vore önskvärt kanske ur ett regeringsperspektiv. Men så ser inte grundlagen eller svensk lagstiftning ut. Utan det är enheter som i sig är självstyrande som måste samverka. Men jag håller med. Och kritiken mot regeringens styrning, man ska ta den på allvar. Men man måste också fundera över vilket resultatet hade blivit om man hade gjort på det sättet som några av punkterna i rapporterna. Man säger exempelvis i Antemars utredning att registreringen av asylsökanden är central. Regeringen borde styrt så att Migrationsverket skulle registrera asylsökande. Och då är frågan, vad var det som Migrationsverket gjorde som man då önskade att man inte skulle göra och som regeringens styrning då skulle leda till? Mm. Jo, det var ju att se till att få tak över huvudet. Få plats, vad heter det, bostäder för de asylsökande. Så det är om staten har sagt att ni måste registrera asylsökande, allt annat är sekundärt. Då hade resultatet varit tiotusentals människor på gatorna. Mm. Och den typen av känslighetsanalyser kan jag ibland tycka att det blir lite enkelt för när man gör det i efterhand. Mm. Men det är den biten av styrningen. Vi hade daglig kontakt från regeringskansliet med våra myndigheter och vi hade ju flera gånger i veckan samlade statssekreterargrupper för att få ut maximal effekt. Jag tror vi tog 70-tal beslut för att kunna hantera det här. Mm. Så det fanns ett stort mått av statlig styrning. Men man lurar sig själv om man tror att det finns ett perfekt beslut som går att ta. Den handlar om att göra avvägningar i väldigt svåra målkonflikter. Mm. Men nu låter det ju ändå som att du inte riktigt tar den här kritiken på allvar. Då, för alla förstår ju att det är svårt och att ni gjorde vad ni kunde. Men kritiken finns ju där. Och vad är... Jo, men det är en sak att ta kritiken på allvar. Men du måste ju också analysera den och se vad som hade hänt om man hade gjort som kritikerna förutskickar. Det är ju verkligen att ta kritiken på allvar. Annars skulle man ju smita från sitt ansvar och säga, ja, men visst, så där borde vi gjort istället. Så man måste ju värdera varje enskild del av kritiken. Det finns delar i både Antemars utredning och Riksrevisionen som jag tar på mycket stort allvar. Mm. Ja, det får vi hoppas. Mm. Du, en fråga som vi pratade om innan här att vi skulle ställa till dig innan du kom. Det är den här frågan huruvida regeringen visste om... Alltså så här, enligt både Antemars utredning och enligt Riksrevisionens utredning så kom informationen från Migrationsverket till regeringen om att juliprognosen inte stämde. Den kom tidigt, men... Den ledde inte till några åtgärder, vilket sinkade den här mottagande processen och processen överhuvudtaget. Vad säger du om det? För det första så måste man ha klart för sig. Jag har ju varit i en politisk debatt om det här och det ska bli föremål för KU-granskning. Mm. Men i debatten gör man ofta misstaget och tror att det finns en form av information som pekar åt ett håll. Och den agerar man på. I verkligheten så finns det varje dag
mycket olika information som pekar åt olika håll. Det gäller absolut även Migrationsverkets prognoser. Mm. Jag har ju varit väldigt frispråkig i media när jag har recenserat Migrationsverkets prognoser. och säkert inte till stor glädje för Migrationsverket. Nej, vi får höra sen. Mikael Lidberg kommer upp här snart. Men grunden till min kritik mot Migrationsverkets prognoser är ju att det är otroligt svårt att göra den här typen av prognos. För då, om du ska göra en rättvisande prognos, då måste du veta A, hur flyktströmmarna ser ut långt innan. Det vill säga, hur kommer utvecklingen i Libyen bli? Kommer den stabilisera sig eller kommer det bli stökigare? Hur kommer utvecklingen i Syrien och Irak vara? Kommer det stabilisera sig eller bli stökigare? Kommer Turkiet, Grekland, uttalandet som det brukar kallas avtal, men det är ett uttalande, kommer det att hålla? Hur ser utvecklingen Libyen upp den andra rutten ut? Och det är klart att om vi alla här skulle göra en analys av de grundförutsättningarna, då skulle vi komma till olika slutsatser. Vi skulle inte komma till samma slutsats, för det finns olika saker som pekar åt olika håll. Och det är en grundläggande svårighet i att göra de där prognoserna. Mm. Så istället för den här liksom trixandet, vad hade vi för information när, skulle jag säga att vi måste ta höjd, betydligt större höjd för osäkerheten i prognoserna. Det tror jag är den riktiga lärdomen. Och att agera utifrån det, en osäkerhet. Ja, fast det är svårare när man säger agera. För då, om du har ett spann som är så här stort, då är det frågan vilken operativ slutsats drar du då av det? Mm. Det är inte helt säkert att du kan agera efter osäkerhet. Men där måste du ha handlingsberedskap för att kunna hantera hela spannet. Mm. Sen är det också i den diskussionen, ska man säga, att en fråga är hur flyktingströmmarna mot Europa såg ut. Den andra är, och det var ganska lätt att förutsäga, och den informationen fanns. Det andra att förutsäga är ju hur stor andel av de som söker sig till Europa kommer att söka sig till Sverige. Och hur stor andel av dem kan komma till Sverige. Och då var det ju två saker som var väldigt svåra att prognostisera från Migrationsverket. Det vill säga att Schengensystemet skulle packa ihop, vilket det gjorde. Man gjorde inga asylprövningar i väldigt många länder. Och sen senare då att ett antal länder skulle stänga sin gränskontroll som en följd av att Schengensystemet packade ihop. Mm. Otroligt svårt. Och det är samma som väderprognoser. Den säkraste väderprognosen man kan göra är att det kommer bli ungefär samma väder imorgon som det är idag. Men den prognosen, även om den är statistiskt säker, så är den ju värdelös för en beslutsfattare. För vi behöver information om när skiftena kommer. Mm. Men får jag bara säga att Migrationsverket, det visade väl ändå alltså ganska tydligt att det skulle bli väldigt, väldigt, väldigt många fler flyktingar. Så tillvida var den tydlig. Men vi ska inte leka pre-KU-utfrågning. Nej, vi får ta det så var det kanske inte. Men en fråga där alldeles strax. Men får jag bara fråga, det föranleder inte till liksom förändrad informationsgång i regeringskansliet detta? Nu säger ju i och för sig båda utredningar att informationsgången och krishanteringsmekanismen fungerade bra. Så det är svårt att dra den slutsatsen av de här två utvärderingarna. Fast de tyckte kanske att inte informationen inte fortplantade sig i regeringskansliet, sa Antemar-utredningen. Men återigen, man får akta sig för man får... Du får det låta som att det finns en typ av information. Jag är inte säker på att du gör Antemar-utredningen rättvisa, för Antemar-utredningen är ganska mångfacetterad och kommer till att dra olika slutsatser i olika delar. Jag ska bara citera. Ja. Informationen fanns tidigt i regeringskansliet, men den fördes inte vidare inom regeringskansliet. Det är Det är ett citat, men det är informationen. Ja. Vilken information är det och vilken slutsats ska man dra av den informationen? Mm. Man gör det lätt för sig, man tror att det finns en typ av information som pekar åt ett håll. Det finns i varje form av krissituation mycket olika information som pekar åt olika håll. Och förstår man inte det kan du heller inte dra rätt operativa slutsatser av det. Mm. Det är det som är min poäng. En fråga har vi här. Du behöver en mikrofon för att kunna ställa den frågan eftersom vi tv-sänder det här. Och du får också säga vad du presenterar dig. Ja, jag skulle vilja ställa frågan. Nu vill jag att du presenterar dig först. Ja, jag presenterar mig. Jag heter Yvonne Fernell-Engelström och kommer från Stockholms stad. Tack. Jag vill ställa frågan. Nu har vi en hel del lärdomar och erfarenheter i alla fall som jag har lyssnat på sedan flyktingmottagningen hösten 2015. Och då undrar jag, vilken tidsplan finns hos regeringen för det fortsatta arbetet då med beredskap inför nya eventuellt liknande situationer som vi har framför oss som vi inte vet någonting om? Det är ett ständigt pågående arbete och vi håller på och det finns ett förslag från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap att förändra de här grundläggande principerna för krisberedskapen. Men i och med att de är
väldigt stora och liksom väldigt avgörande sen för hur vi hanterar dem, så försöker vi bereda dem där väldigt, väldigt noggrant. För risken är ju att vi, när man justerar åt ett håll, att man då justerar bort andra saker så att du tappar i andra ändan. Vi såg ju efter tsunamikatastrofen exempelvis, där alla väntade på att någon ovanför skulle agera, så blev utvärderingen att vi måste ha en stenhård ansvarsprincip. Varje enskild myndighet och varje enskild del måste ta ansvar för den egna verksamheten. Det blev liksom den största lärdomen kanske av den katastrofen och den krishanteringen. Av de två senaste stora, alltså skogsbranden i Västmanland och flyktingsituationen som vi diskuterar här idag, så är det ju på den andra ändan som vi pratar om. Hur ska samverkan kunna bli bättre? Och de, i alla fall i en teoretisk modell, kan ju de stå lite mot varandra. Alltså hur viktigt det är att man samverkar med varandra och hur viktigt det är att man tar enskilt ansvar i en myndighet. Så det är viktigt att när vi förändrar principer eller förändrar betoningen i principen, att vi inte kastar ut barnen med badvattnet och att vi inte riggar ett system som inte klarar andra kriser eller katastrofer. Vi har en fråga till här borta. Jag heter Ivar Arpi och jobbar på Svenska Dagbladet. Jag vill återkomma till frågan om vad regeringen visste. Nu har Antemans utredning, Riksrevisionen och Migrationsverket, Mikael Ribbenvik i intervju i Studio 1, alla sagt att man visste att juliprognosen inte skulle stämma i slutet av sommaren och att den informationen lämnades till regeringen, till regeringskansliet. Det var i slutet av sommaren. Ändå dröjde det till den 12 november innan gränskontrollen infördes. Det dröjde till den 17 november innan ID-krav på färjor infördes. Jag undrar, stämmer det att informationen lämnades till regeringen eller stämmer det inte? Och om det stämmer, varför dröjde regeringen med att agera så länge? För det första så är det som jag säger, det fanns information om båda sakerna. Du går inte att ställa frågan som du gör. Jag förstår att en ledarskribent gärna vill ha det så och kunna ställas ansvar för någon slags mystisk information som regeringen inte agerade på. Så var inte fallet. Så fort regeringen hade information så agerade vi agerade tidigt. Vi tog ett antal beslut långt innan de två beslut som du nu gav uttryck för. De besluten blev dock de sen kraftfullaste för att hantera utvecklingen. Men minst då att det var jag som fattade de besluten. När jag gjorde det så var ju kritiken mot mig och regeringen att det här skulle leda till ökad asyltillströmning. Det är bara att slå upp tidningen den 12 och 13 november och läsa, inte Svenska Dagbladet, men vad de flesta andra kritiserade mig och regeringen för då. Så det var ju inte självklart att det här skulle leda till det som var det gjorde. Men vi gjorde väldigt många saker innan, både för att hantera situationen och öka kapaciteten. Har vi någon mer fråga i publiken? Jag har annars en avslutande fråga till dig. Du måste start iväg. Vad blir den stora frågan på det här temat i den kommande socialdemokratiska kongressen som startar nu? Jag tror väl som vanligt att man blåser upp kanske hur mycket som diskuteras av det här i media. Men det är klart att det finns väldigt många som önskar ett väl fungerande asylmottagande. Och mot det så har vi ju hela diskussionen i EU där ju väldigt få länder stod för en väldigt stor andel av flyktingmottagandet. Och då kommer diskussionen vara hur mycket av den tyngdpunkt man vill ha ska vi lägga på att få andra EU-länder att ta sitt ansvar? Och om vi inte förmår dem att göra det, vilka konsekvenser får det för svensk lagstiftning och svenska beslut? Och det är den skärningspunkten vi har frågan om. Ska vi ha tillfälliga eller permanenta uppehållstillstånd? Vilka regler ska vi ha för familjeåterförening? Och den text som ligger från partistyrelsen säger ju, som tar sikte på att vi inte ska tillbaka den situationen vi hade, säger ju att det kommer vara svårt att göra det här om de andra länderna inte tar sitt ansvar. För om man har en gemensam gränspolitik, då är det väldigt svårt för ett land att kraftigt avvika från den politik som gäller de andra länderna. Och man brukar prata om lite slarvigt om pull- och push-faktorer. Sverige har ju en extrem pull-faktor. Vi är en av världens rikaste, säkraste, mest demokratiska länder.
Och man tänker efter så är det självklart att vi ska vara glada och stolta över det. Det är väldigt mycket skönare att bo i ett land som folk vill fly till än ett land som folk vill fly ifrån. Men att vi har det här gör ju att vi måste fundera över hur vårt system ska se ut. Så att vi inte tar en mycket större del av det här ansvaret än de andra länderna i EU. Mm. Och det, där, i den skärningspunkten tror jag vi kommer vara när vi diskuterar i Göteborg nu i helgen. Mm. Lycka till med de diskussionerna och tack så mycket för att du hade möjlighet och tid att ta dig hit. Tack så mycket. Tack så mycket. En applåd. Ja, vi gör så här nu att vi går vidare med paneldebatten. Dock utan Anders Ygeman då, han var tvungen att rusa iväg. Så vi bjuder upp på scenen TF generaldirektör för Migrationsverket, Mikael Ribbenvik. Välkommen. En applåd. Och Anneli Bergström Söder också, välkommen du också. Du är chef för den operativa avdelningen på MSB, alltså Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Ja. Välkomna. Ja, spontant så där. En liten uppvärmningsrunda här. Vad känner ni? Vad tycker ni, menar jag? Inte känner. Om lärdomen. Vad har ni för egen del dragit för lärdom av den här kritiken som ni har fått? Det är ju omfattande. Man ju bara ska ta liksom det viktigaste. Jag tycker inte att man ska glömma bort att vi klarade av uppdraget. Det ska också. Vi absolut inte glömma bort. Och det är viktigt. Men om vi ska gå in på lärdomar så tycker jag att en av våra viktigaste lärdomar är att vi i ett tidigt skede måste formulera problemet. Vi såg det möjligen lite för snävt till att börja med att det var Migrationsverket som hade ett problem. Min uppfattning det var att samhället hade ett problem. Och det blev vi varse vart efter tiden gick. Vikten av att vi är samstämmiga i arbetet. Vikten av att vi arbetar ihop i vardagen. Och att man använder sig av de organisationsdelarna både på myndigheterna och på länsstyrelserna. Där vi faktiskt arbetar ihop vid övningar och vid olika typer av händelser. Mm. En av våra viktiga erfarenheter i det här också det är att vi kanske inte bara ska titta på myndigheterna och länsstyrelserna. Utan att vi också måste titta på hårt belastade kommuner. Mm. Mm. Tack så länge, Mikael. Spontant? Jajamensan, spontant. Ja, spontant kan jag säga att alltid när jag talar om den så kallade flyktingskrisen utomlands så är ju, då frågar man alltid hur kunde ni klara detta? Det var fantastiskt. Och alltid när jag talar om det i Sverige så är det, vad var det som? Nu måste vi sitta här. Men, nedrigt att vara svensk. Mm. Ja, nej men alltså det är klart att det finns mycket att lära sig av detta. Det första jag skulle vilja ta upp det är egentligen flyktingkrisen 2014. Är det någon som kommer ihåg den? Ja. Du kommer ihåg den, eller är du den enda i så fall? 2014 så någon här i publiken som kommer ihåg den? Nej, men det kom ju, vi tog emot över 80 000 asylsökningar 2014 och det är ingen som kommer ihåg det. Och det tangerar faktiskt det högsta mottagandet under Balkankrisen. Mm. Och det är viktigt för det var ingångsvärdet till 15. Prognosen, man kanske ska börja i den ändan för att den verkar få tillmätas extrem betydelse. Jag får hålla med inrikesministerns kritik. Han är väldigt ödmjuk och ber alltid om ursäkt för sin kritik. Men prognoser är just prognoser. Och det vi inte förutsåg det var att hela europeiska systemet skulle klappa ihop. Och vad vi hade att förhålla oss till det var att första halvåret hade kommit 30 000. Och Tyskland absorberar alla syrier med sin snabbprocess, inget Dublin-förfarande. Det var vad vi hade förhålla oss till. Men under sommaren så rörde det på sig. Och den här diskussionen som blev liksom hemlig, Migrationsverket meddelade detta. Ja, så vi meddelade det som alla kunde se på tv. Vi lämnar våra veckorapporter. Det var en svag höjning på sommaren men vi såg ju alla att det hände hela vägen genom Balkan upp i Europa. Vi kunde inte i augusti säga nej men det här kommer att bli 160. Det var ingen som visste det. Så detta blir en liten pseudodebatt. Vi lämnar rapporter och sen i september då hade vi haft folk inne i Syrien från oss.
Och i september då satt vi tillsammans med regeringskansliet och sa det här blir stort. Men vi kunde fortfarande inte säga hur stort, inte ens i september. Mm. Så informationen levererades men den var väldigt osäker och ganska tvetydig. Är det så vi ska sammanfatta det? Ja, absolut. Alltså, vi kan inte se in i framtiden. Och, man kan kalla detta tidernas prognosmiss, men jag skulle inte vilja beskriva det så. Utan prognoser är också någonting. Vi lämnar dem 5 gånger om året till regeringen. Mm. Varför gör vi det? Om de skulle vara säkra kunde vi lämna 1 om året. Mm. Detta är en väldigt lättflyktig materia. Dessutom så är det prognosarbetet pågår ju i flera månader. För att vi lämnar våra siffror vidare till nästa myndighet som räknar på sin sak och domstolarna och du vet, det är komplext. Det är inte bara att säga att vi tror att det kommer 71. Det året så hade vi också ett övre scenario på 105 i en tidigare prognos. Mm. Så att där är ett spann där. Men poängen är, oavsett om hur information lämnades och uppfattades under de veckorna i augusti, så ändrar inte det på ingångsvärdet. Vårt system, boendesystem, var helt mättat. Vi tog allting vi kunde komma över redan innan. Mm. Vi satt inte och väntade på någonting, utan vi var väldigt aktiva för att vi låg back i boendeanskaffning. Du har ju delvis varit inne på det, men jag tänker i Riksrevisionens rapport så påpekar man ju att Migrationsverket före 2016 inte hade tagit fram några risk- och säkerhetsanalyser, vilket ju man ska göra då som krisberedskapsförordningen är det, va, säger. Och då undrar jag, varför gjorde ni inte det? Nej, vi var ju inte en myndighet som omfattades av krisberedskapsförordningen. Så ni skulle inte behöva göra det? Inte enligt den förordningen, men däremot så är det klart att vi hade ju något år här hade vi tagit in FOI som hjälpte oss med en så kallad morfologisk analys där vi tränade just på, jag tror scenariot hette när bägaren rinner över. Mm. Och då tränar vi på ett scenario där det skulle komma 40 000 asylsökande. Mm. Vilket var mycket i det scenariot. Så att vi hade ju, men som en av kritiken sa här, vi tränar själva. Mm. Vi tränar inte tillsammans med länsstyrelser och andra myndigheter. Mm. Där är en sak som man kan, den är essentiell och det är en lärdom som vi kan dra. Ja, men vi ska komma till den, men jag tänker så här, för som du precis sa så hade det ju kommit väldigt många flyktingar under lång tid, så att man tänker att då skulle det ha behövts en sån analys. Ja, och det var den vi gjorde tillsammans med sen, ja. Mm. Men måste också förstå, man kan inte träna sig till fler boendeplatser. Man kan inte öva fram boendeplatser. Den kritiska punkten här var ju boendeanskaffningen. Och under hösten så kom det 130 000 människor. Vi tog fram tillsammans med, vi fick 8 000 från kommuner i evakueringsboende, men någonstans runt 60 000 boendeplatser på de här månaderna. Och det är vi stolta över. Mm. Och jag vet fortfarande inte hur vi gjorde det. Nej. Men jag tror inte att vi genom övning och träning hade kunnat få fram fler. Utan blockeringarna här var ju de som redovisade. Vi jobbar i det vanliga svenska systemet med bygglov och inhiberade domstolsbeslut. Och det var ju det systemet vi verkar i. Det var nog lite svårare. Det var det som gjorde det svårt. Lärdomarna ska vi försöka väva in i det här, för det är ju därför vi har seminariet, att lära av misstagen. Anneli, där kommunikationen mellan myndigheterna var du inne på inledningsvis. Om jag bara då får ta en kritik återigen som Riksrevisionen kom med, så tyckte ju de att det här inte funkade och att faktiskt att er del i det inte heller funkade, för ni erbjöd saker som man kanske hos de myndigheter som fick det inte riktigt vill ha just det. Mm. Absolut, och det är ju en lärdom som vi har dragit. Ja. Och där spelar Migrationsverket en väldigt viktig roll. Det som vi inte hade tagit i beaktande, det var ju att Migrationsverket är en oerhört duktig, kompetent, driven förvaltningsmyndighet. Vi är vana vid att jobba med krishanteringssystemet. Där skulle vi ha tagit en högre höjd och det har vi jobbat fram en förstärkningsresurs som också tar hänsyn till att jobba med myndigheter som är förvaltningsmyndigheter och att också kunna stötta dem. Mm. Jag tror att det är jätteviktigt att man tittar på varandras olikheter i de här situationerna. Sen någonting som vi alla måste ta till oss när vi jobbar som myndigheter, det är att vi avsätter resurser för samordning.
Klarar man inte av det så fungerar inte kommunikationen på ett bra sätt. Mm. Och det är någonting som jag tror att man underskattar i nästan alla sammanhang. Att avsätta resurserna för samordning, att avsätta resurserna för kommunikation och se till att det startar upp i tidigt skede. Mm. Men finns de möjligheterna? För jag tänker man knaprar ju på marginalerna ändå. Ska man då avsätta från en ganska stram budget redan? Har man möjligheter till det? Alltså, min uppfattning är nog att avsätter du resurserna för samordning så klarar du av det bättre i ett senare skede. Mm. Och att det är en prioritering och resursfördelning som vi i alla krissituationer ser nyttan av. Inte minst i att storsatsar man från början så kan man också få lättnader i slutet. Mm. Framförallt när det gäller samordning och kommunikation. Mm. Ni får gärna nu komma med frågor upp i handen så försöker jag väva in det under samtalets gång om det är något ni funderar på med det vi pratar om eller om ni vill kasta in någonting annat. Så gör gärna det upp med hand. Nu såg det ut som Lena ville säga någonting. Ja, jag kommer tillbaka till frågan om regeringens styrning. Om man ser mer långsiktigt på den frågan så finns det ett antal saker som jag tycker man kan efterlysa. Man kan efterlysa att regeringskansliet skulle tydligare, kraftfullare prioritera myndighetskontakten och myndighetsdialogen och ha öppna kontaktvägar dessutom mellan myndighetshandläggare hos olika departement för att klara av just de frågor när det gäller samordning då mellan myndighetsinsatser. Men framförallt tycker jag att man borde titta på Migrationsverkets alla roller. Jag har lite svårt att se att man verkligen ska kunna förutsätta att en förvaltningsmyndighet ska kunna göra den typen av prioriteringar som man tvingades till här. Jag tycker att asylprövning är en väldigt viktig uppgift som kan skötas separat. Frågan om arbetstillstånd borde hanteras separat. Vi ser idag att det är väldigt långa väntetider där och inte då beröras av prioriteringsbeslut för andra frågor. Själva mottagandet, registrering och bostadsfrågan skulle man också överväga om allt detta ska ligga på en enda myndighet. Mm. Och där menar jag att regeringens styrning kommer in, därför att det här är regeringens sätt att kunna styra verksamheten. Det ligger ju i hög grad i det här att man organiserar myndigheterna och att man fördelar uppgifterna mellan myndigheterna. Mm. Och nu är ju inte regeringen och Anders Ygeman här, men Mikael? Här finns några allvarliga missförstånd i Antemans. Då reder vi ut dem. För det första, vi prioriterar inte ner registreringen av asylsökande. Det var två saker som skedde i realtid. Nämligen att folk kom fram till oss och sökte asyl. Vi registrerade och vi ordnar boende. Det var de två sakerna. Det fanns aldrig något motsatsförhållande däremellan. Vi hade under slutet av hösten personer som var oregistrerade på det sättet. De hade inte gått igenom den ordinarie registreringsproceduren. Vi hade skrivit ner deras namn, medborgarskap. Vi visste exakt var de bodde. Det gjorde också att vi kunde föra bok över hur många som var oregistrerade. Jag tror vi var uppe på 5000 som mest. Och där fanns en del dubbelde, så egentligen så var det kanske 4000 människor. För att sätta detta lite perspektiv, för att kanske simma ut ur ankdammen lite grann. I Tyskland så sa man att det kom 1,1 miljoner asylsökande under det året. I oktober hade man räknat klart, 890 000 blev det. Det tog till oktober innan man hade registrerat in alla. När det kom uppemot 2000 per dygn så är det klart att vi inte hann med att göra detta. Jag tycker att det är för långtgående slutsats att säga att rättssäkerheten var i fara. Där som jag kände att vi inte hann med, där vi inte klarade av det, det var ju Trelleborg där nästan alla ensamkommande barn kom. Och då ska man komma ihåg att det blev väldigt instrumentellt och matematiskt när man ska dra räkenskapen. Men detta var ju människor. Väldigt många av de här ungdomarna hade ingen önskan om att söka asyl. Vissa var tveksamma. De rörde på sig, flyttade boende, åkte till Stockholm och det blev en stor förvirring. Om vi skulle ha total kontroll över detta, då skulle det innebära frihetsberövanden. Det är en helt annan fråga tycker jag. Prioriteringsfrågan som Lena tar upp här, om man skulle dela, om man skulle stycka myndigheten, här har vi asyl, här har vi tillstånd, här har vi mottagning och vad det nu är för delar. Det kan man göra, det har jag ingen åsikt om. Men om vi tittar på det ur den aspekten hösten 15, det första vi gjorde
detta hände som sagt realtid, det var ju att vi flyttade folk från babord till styrbord. Det var alla man på däck och sen så över hit. Hade vi inte haft möjlighet att göra det, då hade vi bara kunnat stå där och titta. För att rekrytering med lagen om offentlig anställning, det går ju inte bara att hämta någon från gatan. Så att det var tack vare att vi hade resurser som vi snabbt kunde besätta alla de platser som behövde besättas. Nu är det ju klart att när man prioriterar så händer det någonting andra änden. Och det är ju klart att vi tog lite från tillståndsverksamheten. Inte så mycket, det var en begränsad period. 30 personer tror jag under hösten. Det här att registreringen, att det skulle dröja med registreringen, att det skulle leda till långa handläggningstider och asyl, är ett totalt missförstånd. Så är det inte. Mm. Att vi har en lång handläggningstid nu, det är ju på grund av att det kom 160 000 människor. Och i normalfallet tar det 5 år att avgöra så många ärenden. Nu gör vi det på ungefär 1,5 år. Men den sista som får beslut kommer att få vänta 1,5 år. Och det är väldigt beklagligt såklart. Mm. Vill ni kommentera detta som eftersom Mikael... Nej, eller? Ja, men som jag, det är intressant att lyssna på panelen här. Jag ser väl egentligen 3 saker här som ändå finns liksom, som är viktigt att dra lärdomar om. Och det ena är, som du varit inne på redan, de behöver stärka samordningen. Och det tror jag egentligen alla är överens om. Och även tror jag synen på varandras uppdrag. För här var det ju uppenbart så att man... Migrationsverket hade en syn på vad MSBs uppdrag var och vice versa. Så där måste ju ändå regeringen förtydliga det i uppdragen på något vis. Och en tredje grej som jag ändå tror är viktig och som alla är överens om, att vissa regelverk kan behöva ses över och även förtydligas så att det inte blir missförstånd där också. Så det tror jag 3 grejer vi ändå är överens om, så att säga. Mm. Nu görs det lite olja på vågorna och vi ska nog summera till slut här också. Men vi har några frågor också i lokalen. Vi har där en och sen här framme. Mm. Och där har vi en också sen. Ivar Arpil från Svenska Dagbladet igen. Jag tänkte det här som Ygeman sa, att informationen som Migrationsverket gav till regeringskansliet, som du har sagt i intervju i Studio 1, som framgår i båda utredningarna, att den kom i slutet av sommaren, om att juliprognosen inte stämde. Han säger att han sätter citationstecken kring information och säger att den var så blandad att det inte gick att dra några slutsatser utifrån den. Hur ser din bedömning ut av det, Mikael Ribbenvik? Alltså, informationen var ju vad det var som hände. Nu säger du att juliprognosen inte stämde. Det är ju en slutsats man kan dra av att det händer någonting annat än det som är förutsagt. Det som vi informerade om, det var ju det som hände in i Syrien, det som hände i Turkiet och det som hände hela vägen. Detta var ju saker som alla kunde se. Det finns ingen stor hemlighet i detta. Och det vi kunde se i Sverige var ju en väldigt modest rörelse med kanske en ökning på 100 i veckan under de veckorna. Men det vi såg och som vi också missade, det var ju att det var ju barnen som kom först, de ensamkommande barnen. Där drog vi ingen slutsats. Det kan man göra nu med facit i hand. En lärdom, ja. Alltså, detta är oftast unga killar, lite mer riskbenägna än andra. Så de var ju avantgardet. Det var de som sökte den här vägen, eller öppnade den här vägen genom hela Europa. Och där borde vi ha dragit en slutsats. Det gjorde vi inte. Det kan man göra nu i efterhand. Men så det var ju den informationen, att det händer någonting här. Sen när det blev skarpt läge i september, då började öka med 1,000 per vecka. Då satt jag ju själv med dåvarande generaldirektören och med statssekreteraren och sa att nu tycker vi det här blir stort. Men vi kunde fortfarande inte säga hur stort, var det skulle ta vägen. Egentligen under hela hösten så jobbar vi mot okänd horisont. Ingen visste var det skulle ta vägen. Mm-hmm. Anneli, vill du komplettera? Ja, jo men absolut, det vill jag. För just i de här skeendena när vi ser att det är en game changer, det är där samordningen måste komma igång. Det är där vi behöver koppla ihop oss och inte vänta. Därför jag tror att ett av våra utmaningar som statliga myndigheter, det är att vi är så pass stolta och vill driva vårt uppdrag så att vi i ett lite för sent skede också kopplar ihop oss. Mm, så du håller med om kritiken att hade man kommit igång snabbare så hade det gått bättre? Alltså, jag tror framför allt att hade vi öppnat upp
och försökt att titta på det här ur ett helhetsperspektiv. Mikael nämnde de ensamkommande flyktingbarnen som blir väldigt tydligt kommunernas ansvar. Att vi ser att det här är ett samhällsproblem och inte bara ett problem för Migrationsverket. Det är en av de här delarna. Vi faktiskt också tittar utanför vårt eget ansvar. Anders Ygeman var ju inne på det också. Vi är väldigt fokuserade på vad vi själva är ansvariga för. Han var fokuserad, eller berättade också det här med övningar, så tar vi gärna till oss lite mer. Men när vi kommer i de här skarpa skeendena och när vi verkligen uttömmer våra egna resurser, det är då vi börjar avskärma oss och faktiskt säga att nej, det är inte vårt ansvar. Mm. Och här behöver vi koppla ihop oss mycket, mycket tydligare. Mm. Och där, om jag får hoppa in i det sammanhanget, så eftersom Migrationsverket som såg detta först, så redan i, jag tror det var slutet av augusti, det kan vara ett början av september, men då kallar vi ut ett möte med alla berörda myndigheter, först angående barnen, för det var det vi såg först. Och sa att nu händer det saker här, och det var ju Socialstyrelsen, det var NI, det var många myndigheter. SKL var med också. Och sen hade vi ett liknande möte med angående den stora frågan med ungefär samma. Så jag tror att man kan alltid säga att man ska vara tidigare ute, men så fort det gick upp för oss i alla fall, så kallar vi ju till möte med alla myndigheter för att dela vår information om vad vi såg. Mm. Vi tar in de frågor från dig, och där har vi en fråga också. Ja, jag tycker, Yvonne Fernell Ingelström, Stockholms stad igen. Visar inte det här lite också på att vi kanske har en föråldrad organisationsstruktur eller modell där vi väldigt mycket har, ja, vi har fackdepartement, vi har facknämnder i kommunen och så vidare. Och att nu har vi frågor som ser helt annorlunda ut att möta med den här föråldrade organisationsmodellen. Vi har globala frågor, vi har mångfacetterade frågor med stor komplexitet, och vi måste möta de frågorna med ett tvärvetenskapligt synsätt förstås. Och det saknas ju då utifrån att vi har väldigt duktiga facknämnder, men som är oerhört specialiserade. Mm. Och jag har själv erfarenhet från integrationsfrågor i en kommun som är betydligt då mindre skala, där det var oerhört svårt att samarbeta mellan de nämnder som ju flera stycken ingick i integrationsarbetet, och hur svårt det var att få till någonting. Ja, så om jag får bara göra en bild av den här frågan, så är det så här ser det ut nu, kanske lite mer så här. Från stuprör till lite mer så. Är det en bra bild av din fråga? Ja. Jag vet inte om Mikael vill börja, men annars så tänkte jag prata lite ur ett krishanteringsperspektiv. Du pratar lite mer långsiktigt arbete som jag förstår dig. Men ur ett krishanteringsperspektiv så har det ju faktiskt vidtagits en rad olika delar ifrån regeringen. Dels har ju MSB tillkommit med ett väldigt tydligt uppdrag att koordinera samordningen i större sammanhang. Där man jobbar mer så då? Ja, alltså vi jobbar så, och vi har stärkt krishanteringssystemet. Kriskansliet har kommit in för att vara koordinerande ur ett krishanteringsperspektiv också. Men jag kan hålla med dig att även i vardagen behöver man ha ett mer integrerat perspektiv. Mm, men du ser att det arbetet är på gång? Nej, alltså, ur ett krishanteringsperspektiv skulle jag vilja säga att där har man vidtagit åtgärder. Sen säger jag inte att vi är fullärda. Vi har mycket kvar att lära oss. Vi har mycket kvar att jobba med tillsammans. Men det är vart fall ett perspektiv när någonting större händer. Mm. Mikael, kommentar på detta? Det är en fråga över mitt huvud, alltså hur man organiserar samhället. Det är, eller under ditt huvud kanske? Kanske. Mm. Nej, men det är ju såklart ett samhälle som har en ökad grad av specialisering, som ställer krav hela tiden. Den motsatta åsikten framfördes precis av Lena, att vår verksamhet skulle delas in efter verksamhetsområden. Man kan hacka och stycka detta på olika sätt. Jag tror att i just den här frågan som vi pratar om, så hade vi mått bättre av tidigare samverkan. Det tror jag vi har lärt oss mycket av. Men det är fortfarande de mer praktiska sakerna som jag återkommer till. Anskaffande av boende. Det är fortfarande så, vill jag meddela här för den som tror annorlunda. Vi har inte 60 000 boende i reserv idag på Migrationsverket. Så skulle detta hända på samma sätt, så hade vi haft ungefär samma anskaffningsproblem. Vi får se hur lagstiftningen här med tillfälliga bygglov och domstolsförhandlingar avlöper. Men det är fortfarande praktiska frågan.
Dessutom så har vi frågan om hur man tar emot praktiskt 2000 människor per dygn. Vi pratade om att tidig information var viktigt. Det är det. Vi har ett omfattande informationspaket som vi inte kunde leverera vid det tillfället. Malmömässan var Riksrevisionen. Jag tror att Riksrevisionen har helt rätt i sina synpunkter där. Jag kan försvara mig med nöden har ingen lag, men det räcker inte till nästa gång. Va? Vi hyrde upp det största stället vi kunde och så körde vi det här. Idag, lärdom då. Idag har vi på en hemlig plats i en hamn, jag ska inte säga vad den är, en jättestor anläggning som klarar att processa allt detta. Det är också en lärdom. Va? Som vi byggde upp tillsammans med er, va? Och yes. Försvarsmakten. Ett samarbete där. Ja, och polisen. Vi det jobbade finns, mycket ihop. Det finns en annan, det finns en annan beredskap. Men det är fortfarande att man stöter på de praktiska problemen. Jag vill att du ska få ställa en fråga. Du har suttit och viftat länge. Tack, tack för det. Jag heter Kerstin Annadotter, bostadsforskare från KTH. Och jag vill ställa en boendefråga till Mikael. Jag undrar hur blev fördelningen då mellan boende, ABO-boende och EBO-boende under de här två åren, 2014-2015? Har ni siffror på det? ABO-boende och EBO-boende? ABO är då anläggningsboende som Migrationsverket anordnar och EBO är när flyktingarna själva tar kontakt med vänner eller släktingar och flyttar in hos dem. Kort svar på den frågan. Tidigare så låg det på ungefär 60% eget boende och 40% anläggningsboende. Och under de här åren så skiftade de bytte plats. Så vi hade 60% i våra boende. Så EBO minskade. Jag tänkte du var lite inne på det problemlösning som gäller när såna här saker händer. Den tidigare generaldirektören för Migrationsverket, Anders Danielsson, han sa att man får vara lite busig och lite pragmatisk för att fixa såna här situationer, för att det man kan liksom inte ha uppbyggt för allting. Delar du den uppfattningen? Nej, alltså vi hamnar i lagkonflikt flera gånger. Det stod boende anläggningar redo att ta sig i anspråk som var tomma. Vi hade det enorma behovet. Men det var inhiberat i domstol för leverantör. Någon annan leverantör hade överklagat. Både där och i någon bygglovsfråga så stod vi med både mål och lagkonflikt. Och var beredda att ta nästa steg. Vi behövde aldrig göra det. Så vi gjorde inte det. Så därför behöver jag inte avslöja vilken väg vi hade valt heller. Men du delar inte den uppfattningen. Jag point taken där. Anneli, vad säger du om det? Hur liksom mycket strukturer kan man bygga upp och hur mycket måste man faktiskt laga efter lägen när saker händer? Alltså jag tror att vi måste ha ett strukturtänkande för att kunna klara och hantera kriser. Vi måste vara förberedda. Vi måste ha samordnande arbetssätt. Vi måste kunna ta höjd för att faktiskt se problem ur en helhet och inte bara utifrån den enskilda myndigheten. Det tycker jag är liksom grundläggande. Pragmatism, ja visst. Men vi har lagar också att förhålla oss till. Och då ska vi försöka tolka lagstiftning, söka stöd i att tolka lagstiftning fast ändå följa lagen. Absolut. Och kanske göra den bättre så att den bättre är anpassad för sådana här situationer. Ja, men absolut. Och det ska vi naturligtvis göra på sikt och ta till oss av de erfarenheterna som vi får. Nu tänkte jag en slutrunda innan vi avrundar här. Nu vill jag att Lena och Robert också kommer upp på scenen, så får ni kort en minut var viktigaste slutsatsen i detta. Lärdom pratar vi om då. Ja, men jag tror jag egentligen tjuvstartade. Du tjuvstartade absolut, var det något ytterligare där? Nej, utan jag tycker, jag menar, ni har redan sagt det bra här, att jag tror den viktigaste lärdomen för oss, det är ju samordningen. För det var ju där vi såg de stora bristerna i vår rapport när det gäller då den andra delen i ansvarsprincipen. Så det är nummer ett som jag sa tidigare. Och jag angränsar till det också synen på varandras uppdrag. Och där tror jag nog att medskicket ändå till regeringen blir att behöver man se över de olika myndigheternas uppdrag och tydliggöra det. Så det är väl ett medskick jag ändå vill ge till regeringen. Och även kanske till myndigheter att man verkligen förankrar vilket uppdrag man har internt i myndigheten så alla känner till det också. Och också nu, som jag sa tidigare, också har man ändå lagt en proposition och man har lagt den här lagrådsremissen. Men man kan väl även fundera från regeringens sida om det är även andra typer av regler och lagar som behöver ses över och ändras som ändå kan underlätta vid den här typen av situationer. Så det får bli mina tre medskick.
Lena? Ja, jag har inte några tre såna här rappa medskick, utan jag tänkte faktiskt bara betona en annan sak som inte har varit uppe här, och det är när man konstaterar i Antemars utredning att Sveriges kommuner och landsting hade en viktig funktion, tog en samordnare roll när det gällde att särskilt informera kommunerna om vad det var för regelverk som gällde. Och det där tycker jag är lite betänkligt, måste jag säga. För att regeringen säger att ja, vi kan inte styra kommunerna. Jo, men det kan man visst göra när det gäller att sprida information om regelverket till de uppgifter som kommunerna har som är bestämda i lag. Så är det helt klart att de statliga myndigheterna på central nivå, till exempel Socialstyrelsen, har en viktig roll att spela där. Men det på något sätt tonas ner då i förhållande till att SKL ska gå in. Och ja, de har säkert skött det bra, det är inte det, men det är regeringens ansvar när det gäller de frågorna som är lagreglerade för kommunerna. Mm. Viktigt medskick. Nej, inför framtiden då, inför liknande händelser framöver, så lärdomar är väldigt viktiga, förståelse är väldigt viktigt. Väldigt viktigt att förstå att vi idag har en beredskapsplan på hur vi tar emot 8000 eller 10000 per vecka, eller 16000, men det har ingenting att göra med kapaciteten. Det, vad gör vi om detta händer den veckan? Det betyder inte att vi har kapacitet för 800000 eller 500000. Det är inte alls så, och jag tror inte att det är någon som har uppfattat våra beredskapsplaner så. Absolut inte i regeringen i alla fall. En sak som vi missar här, det är ju faktiskt alla de som jobbar under de här månaderna i kommuner, på Migrationsverket. Folk som la allting åt sidan, familj, vänner som jobbar på, i obekanta miljöer, i hamnar, på centralstationer, ute, det var kall höst också kan jag komma ihåg, som jobbar liksom bortom det som kunde krävas. Och är det någonting som jag skulle vilja sammanfatta, så är det nummer ett, vi klarar det faktiskt. Och det är väl det som är den genomgående slutsatsen. Vi klarar detta, och det var ett stordåd. Och vi klarar det tack vare att alla de människor som fanns runt omkring, både i myndigheter, kommuner och i civilsamhället, ställde upp tillsammans och gjorde detta. Mm. Jag kan ta vid där Mikael slutade och där jag kanske började också. Mm. Vi klarade faktiskt utav det. Och det gjorde vi tillsammans. Jag tycker det är jätteviktigt att vi håller oss till våra uppdrag, men också att titta utanför de uppdragen och se hur våra egna uppdrag påverkar andra. Sen tycker jag också att det är fantastiskt att när normala strukturer inte klarar det, att vi hittar andra former. Frivilligorganisationerna gjorde ett fantastiskt arbete. Där kan vi ytterligare förstärka och öka kunskapen om vilka frivilligorganisationer som finns och se hur vi som myndigheter kan jacka in. En tydlighet i också att vi tillsammans gör väldigt aktiva prioriteringar för vårt samarbete och att vi får upp en målsättning och rätt problemformulering. Mm. Tack för de orden, och ni får förstås en varm applåd för detta, er medverkan. Tack så mycket. Varsågod att kliva ner från scenen. Några avslutande ord blir det från Mikael. Tack så mycket, panelen. Ja, tack. Då har det blivit dags att avrunda dagens seminarium. Jag skulle vilja tacka er alla i publiken för en intressant diskussion. Och såklart ett särskilt tack till Robert, Lena, Mikael, Anneli och Anders för er medverkan. Innan vi avslutar skulle jag vilja informera om att SNS utöver denna seminarieserie om integration precis håller på att starta upp ett omfattande forskningsprojekt på temat. Projektet går under namnet Lärdomar om integration. Har ni idéer på vad som borde tas upp inom ramen för projektet, eller om ni känner att ni vill engagera er som forskare eller i vår referensgrupp, så är ni välkomna att ta kontakt med mig. SNS försöker på sedvanligt sätt att samla nyckelaktörer inom området till våra forskningsprojekt. Jag vill också tipsa om nästa möte inom ramen för Mötesplats Integration som äger rum den 24 april.
Det som kommer att diskuteras där är hur vi får fler nyanlända i jobb. Medverkar vid det seminariet gör bland annat Arbetsförmedlingens generaldirektör Mikael Sjöberg och omsorgsföretaget Ambeas koncernchef och vd Fredrik Gren. Dessförinnan så presenteras Skolkommissionens slutbetänkande här på SNS, närmare bestämt den 21 april. Och medverkar och kommenterar vid det seminariet gör då bland annat utbildningsminister Gustav Fridolin. Så att ni kan anmäla er till båda dessa seminarier på vår hemsida, sns.se. Och ni får gärna fortsätta samtalet här utanför till en kopp kaffe. Som sagt, tusen tack för att ni kom och tack för bra diskussion.